vilka av de här beräkningarna A till D måste jag skriva om bråken så att jag får samma nämnare? Och då är det så här att samma nämnare måste jag ha när jag räknar addition eller subtraktion. Vid multiplikation och division så behöver jag inte ha lika nämnare. Så i B så ska jag ju subtrahera en halv från 3/4. Och i C ska jag addera en halv till 3/4. Så här har jag subtraktion och där har jag addition. Så i B och C så måste jag ha lika stora nämnare. Men i A som är en multiplikation och D där jag både har en multiplikation och division här, då behöver jag inte ha nämnarna lika stora på något sätt. Så svaret blir B och C.